reaktioner som här. Tada! Wow! Gud, vad fint den sitter på dig. Tycker du det? Jättefin. Ja, den är kanske lite lik din Donna Karen, men... Nej, absolut inte. Nej. Jättefin, verkligen. Varför säger de inte vad de tänker istället? Tada! Har du köpt precis likadan klänning som jag? Är du helt dum i huvudet? Det kanske jag är. Fast den sitter liksom lite bättre på mig, för jag är inte lika tjock som du. Jag har i alla fall inte ätstörningar.